tjej som orkar höra på mina små obetydliga problem. Om du liksom jag har svårt att få din dyra tid att gå, har du bara ett problem som jag har lösningen nu på. Dra skinnet bakåt, dra skinnet framåt, och sedan bakåt och fram igen. Och öka takten i intervaller, sen är du nästan i himmelen. Tänk om vi människor kunde nöjas med det lilla, de små detaljerna som leder till behag. Och varför ska man jaga status och må illa, när man kan sitta ner och ta det lugnt ett tag. Om man bara tänker efter så är livet ganska lätt. När det uppstår en dilemma löses den på detta sätt. Dra skinnet bakåt, dra skinnet framåt, och sedan bakåt och fram igen. Och öka takten i intervaller, sen är du nästan i himmelen. Leta inte efter spöken i varenda brå, det finns inte några där i alla fall. Och det finns så mycket roligt man kan hitta på, för att värma sig när själen den är kall. Dra skinnet bakåt, dra skinnet framåt, och sedan bakåt och fram igen. Och öka takten i intervaller, sen är du nästan i himmelen. När det uppstår en dilemma löses den på detta sätt. Dra skinnet bakåt, dra skinnet framåt, och sedan bakåt och fram igen. Och öka takten i intervaller, sen är du nästan i himmelen. Dra skinnet bakåt, och så dra skinnet framåt, halleluja. Och sen drar du det bakåt, halleluja. Och sen framåt igen ju, halleluja. Sen ökar du takten, halleluja, i intervaller. Ja, sen är du nästan i himmelen. Jo då, halleluja. Sen är du nästan i himmelen. Sen är du nästan i himmelen.